Hej och välkommen till mig. I sommar ska jag inspireras och inspirera till lite mera penselföring, till lite mera akvarell. Var 14:e dag så kommer någon film. Vi kommer att börja lite enkelt, där det är liksom mer slumpen som avgör. Sen i och med att det är sommar och man kanske vill vara ute och så, kommer jag även göra lite övningar där man skissar med akvarell, kanske med penna före eller något liknande. Den här kommer också finnas med. Jag kommer att visa min egen sån här plein air staffli som är gjort väldigt enkelt. Sen kommer det att bli lite teori. Vi ska träna färgblandningar bland annat. Det här säger ju inte mycket för er nu, men sen kanske kommer att göra det. Så ska vi ju vara ute i naturen kanske. Göra någon enkel skiss. 10 minuter max. Och sen gå vidare. Om jag nu skulle göra den vyn lite mer seriöst i liksom bara akvarellform. Hur kan det då se ut till exempel? Ja, vi kommer att kladda lite grann, trycka med potatis och morötter bland annat. Så jag säger välkommen. Anna heter jag, har målat i, kan det vara 14 år typ någonting, tror jag. Så det är kul bara av att kladda på, jag brukar säga det, kladda på. Blir det inte bra så kallar det abstrakt, då är det bra helt plötsligt. Vi ses! Så välkommen till en sommar med förhoppningsvis lite mer måleri än vad man brukar. Ja. Tack så mycket för mig! Vi ses! Hej då!